jag frågar. Ja, Annika Tudér. Mm. Jag är Oblivias konstnärliga ledare. Jag är uppträdare i Oblivia. Jag är också med kurator i Madhouse. Jag har grundat performancecentret. Jag är alltså en väldigt duktig person. Det kan man lugnt säga. Minimalism. Uthållighet, koncentration, en dragning till det extrema i vilket fall på något sätt, vänlighet, humor, absurditet och någonting som du aldrig har sett förut. Öppet sinne. Du förstår allting. Man är aldrig dum. Det var egentligen tre saker. Och fri associationsförmåga. Det handlar så väldigt ofta om att en hel del av arbetet händer i åskådarens huvud. Så tolkningarna kan till och med variera. Alltså det är en omöjlig fråga, för jag är stolt efter varje etapp, varje premiär, varje gång vi har uppnått någonting. Men vad jag är kanske mest stolt över är faktiskt Madhouse, som inte är Oblivias, men som en så mycket en större sak i samma anda som Oblivia. Att vi har vår anda av liksom kaotiskt kollektivt arbete och kaos finns, har liksom, kan användas på, som ett slags arbetsformat på ett helt mycket större och liksom mindre personligt område. Jag är stolt över att Oblivia är en föregångare.